Hej på allihopa! Jag har precis kommit hem till Värmland igen efter att ha varit på Guldtuben. Ni vet den där galande youtubers hyllas som de duktiga stjärnor som de är. Fast kanske snarare den där galande youtubers spiller vuxenläst på varandra och minglar lite för länge så att man i slutet av dagen känner varenda youtuber lite för mycket. Jag träffade så många youtubers på den här galan att jag började tänka lite. Är alla youtubers likadana i verkligheten som i sina klipp? Och jag kom fram till att ja, så är det. Till exempel när jag kom till röda mattan och mötte Clara Henry. Nej men tja Clara, mår du bra? Nej men hej, nej nu fick jag mens. Plötsligt kom mens. Det är ju tur att mattan är röd i alla fall. Man tar en sväng bland fansen, minglar lite och sen ser man Sam och Lucky en bit bort. Nej men tja kompisar, ni är nominerade i massa kategorier. Tror ni att ni tar hem något pris eller? Ni. Nej men på riktigt, tror ni att ni vinner någonting? Ni. Ja ja, tror ni jag har någon chans då? Ni. Men förlåt då, nu är det bra med dig. Alltså du är ju en nogen banan. Och sen känner jag att någon petar mig på axeln och det är ju killarna från I Just Want To Be Cool. Men tja Manfred, trevligt att se dig. Fast jag tyckte du var ännu trevligare. Nej. Jo! Men nej! Gick det bra? Ser det ut som att det gick bra? Sen gick jag in i lokalen där vi ska mingla i flera timmar och stöter på Thomas Ekelius. Tja Thomas! Thomas, hallå? Hallå Thomas! Det är då jag ser honom, Jockiboy. Jag går fram för att hälsa men då... Yo yo Manfred, du har vunnit 5 miljoner kronor. Va? Är det sant? Vet du det? Nej jag skojar bara, vi har en kamera här, en kamera där, en kamera där, en kamera där, en kamera där. Men ärligt talat, jag är lite kissnad, nu ska vi gå på toa. Ja okej okay. Nej men Jocke, du kan inte kissa på mig! Nej men det är bara ett skämt bror. Sen är det dags för själva galan så jag går in och sätter mig och bredvid mig så sitter Hampus Hedström. Hampus vänder sig mot publiken och ropar: hej på alla, om ni är bra. Men inser ganska snabbt att det är inte han som leder galan. Nej ja, just det, jag fick inte leda galan, det är jag som är så rolig. Sen drar galan igång och alla youtubers är så redo på att vinna, på att ha kul. Någon på scenen drar ett skämt som ingen riktigt förstår förutom Felicia Bergström. Hon tyckte att det var väldigt kul. Och sen är galan slut, så man drar till hotellet och där möts man av Therese Lindgren som pratar ganska mycket, ganska snabbt. Nej men hej på er, jag hoppas att ni mår bra idag, för det är jag. Tack, vad roligt att ni var på Guldtuben, men jag var inte där. Jag hörde att jag var flera priser, det var jättekul att jag fick vinna igen. Men hörni, vad ska ni göra nu? Ska ni ut och dricka? Ska ni äta? Ska ni sova? Vad ska ni göra? Kan ni berätta? Jag vet inte, det var jättekul att träffa er i alla fall. Jag tänkte gå nu, men kul att träffas. Ja, vi har inte träffats förut, eller hur? Nej, det har vi inte. Men du, vi träffas med en gång. Ja, eller hur? Hej då! Nej, okej då. Det kanske inte är riktigt så här det ser ut. Men sanningen är att alla youtubers som jag har träffat är väldigt trevliga och typ som de är i sina videos faktiskt. Alla är så otroligt genuina och snälla. Och jag är så glad att jag får vara en del av det här communityt med så fina och snälla och härliga människor. Och jag tror jag pratar för typ alla youtubers när jag säger att så fort vi träffas så blir det kramkalas deluxe. Det är som en shit! Och om vi ska gå off script några sekunder så vill jag bara säga tack till alla som röstade i Guldtuben. Det var verkligen jättesnällt av er och jag är verkligen inte ledsen för att jag inte vann. När jag kom till hotellet sen så kollade min mobil och hade fått typ så här 20 sms. Bara, vad tråkigt att du inte vann. Men nej, det var inte tråkigt för jag hade hur kul som helst ändå. För mig är Guldtuben inte att vinna ett pris. Kanske för att jag aldrig har gjort det, jag vet inte. Utan för mig är Guldtuben bara en höjdpunkt på året där vi youtubers bara får samlas, träffas, hänga med varandra, hänga med fansen och ha hur roligt som helst. Ifall ni tyckte den här videon var bra för ni gärna tycker på tummen upp så blir jag jätteglad. Och ge mig en Guldtub. Då ses vi nästa måndag. Hejdå!